Nu ska jag öppna sista paketet. Vad kan detta vara? Är det också skor tror jag? Oh yes. Är det ställa skor? Ja, det är de du ville ha. Back. Rubber duck. Eller hur? Det är såna jag också hade. De är jättefina. Coola. Nöjd? Supernöjd. Vad har ni för vinterskor undrar jag? De här var jättefina. Ja, då har jag köpt vinterskor till Ella och Anja och nu har du köpt till Stella och Jack. Nu har de vinterskor. Ja. Ja, då blåser du kråkor eller? Ja, det är en kråka. Unboxing färdigt.